Det här är del 1 av att skriva matematik i word Det här kommer att handla om den enkla sätten att skriva matematik Till att börja med, om vi ska visa det här på en skärm göra screencasts eller någonting sånt och visa för elever så är det alltid bra att ändra till ett större typsnitt så att det syns vi kan börja med lösa ekvationen och så vill vi då skriva en ekvation och då skriver vi ju kanske så här Om man skriver mellanslag runt plus och minustecken så blir det snyggt och skriver man mellanslag runt minustecken så ändras bindestrecket till ett snyggt minustecken. Så Det bör man alltid göra. Sen vill man ju naturligtvis, eh, om man ska skriva det här, inte direkt live, men om man vill skriva det här för elever eh, eller som, som en instruktion, då vill man ju kursivera sina variabler förstås. Man kan också fundera på typsnitt om man vill köra areal eller times eller motsvarande men det ska ju vara lika för alla typsnitt. Så mellanslag runt likhetstecken plus och minustecken och kursiverade variabler. Vill vi skriva upphöjt till, ja då och till att börja med, om vi börjar med en variabel så vill den ju gärna, vill ju gärna Word göra det till stor bokstav. Det kan man ångra genom att trycka Ctrl Z direkt efter. Sen om man nu ska skriva upphöjt till 2 då finns ju både upphöjt och nedsänkt som knappar här så jag kan klicka på upphöjt två. ångra att det blir stor bokstav klicka bort upphöjt till och så skriva plus och så vidare. Men jag kan också använda mig av ctrl plus så nu trycker jag ctrl plus för att hoppa upp skriva tvåan ctrl plus igen för att hoppa ner. Ctrl plus ger samma som upphöjt till Sitter man vid en stationär dator då kan man använda kommandot Ctrl Lika med och då ska man använda lika med tecknet på det numeriska tangentbordet. Sitter man på en bärbar så har man antagligen inget numeriskt tangentbord och då funkar inte det, då måste man använda knappen. Det här fungerar för den del av matematiken som går att skriva på en rad. Vill man göra något mer komplicerat Då får man infoga ekvationer. Där kan man infoga en ny ekvation. Och då får man ett helt nytt fält här. Vi kan ju till exempel göra bråk. Så vi kan göra så och sen trycka pil vänster och pil vänster igen. Jag hade kunnat klicka också. Så kan jag skriva tre, pil ner, fyra, pil höger, plus. Så kanske jag vill ha ett rottecken, pil vänster, x. är lika med 1. Typiskt är att en ekvation vill lägga sig i mitten så här på sidan. Om man däremot börjar skriva text på samma sida... Här är en ekvation. Så ser ni att eh, och tecknarna blir förminskade på det där sättet för att få plats på raden. Så Det här är en så kallad inline-format där ekvationen ska få plats på en rad i löpande text. För att få den stor, då får den inte ha någon text på, på samma rad och då kommer den att lägga sig där i mitten. Det går att genom att vänsterjustera få den till vänster däremot. Ibland så vill vi ha specialtecken. Vi vill skriva att 2a är samma sak som 2 gånger a. Då får jag infoga ett specialtecken, en symbol och Om nu inte rätt symbol finns här, nu finns den där, för jag har använt den nyligen, men om den inte finns där då får man gå på fler symboler. Och Då får man upp den här dialogrutan. Här kan man ju då välja helt vanlig text, till standard. Och Här hittar man det här konstiga bakvända P1, är lätt att hitta visuellt och till höger om det finns multiplikationssymbolen Middle dot som man kan infoga. Och nästa gång jag använder den så finns den i snabblistan här uppe. Då har den hamnat här uppe. På samma sätt med ungefär lika med då finns inte ungefär lika med i närheten här utan då man leta runt lite grann. Man kan till exempel då leta på här har vi grekiska bokstäver. till exempel. Vi kan kika på dem lite snabbt. Här har ni först stora och alltså sen små grekiska bokstäver. Nu var det ungefär lika med jag ville hitta och då finns eh, matematiska operatorer till exempel och här hittar vi ungefär lika med symbolen integraler, och oändlighetstecken, rottecken eller förkortade rottecken i alla fall och en hel del annat eh, så här kan jag till exempel skriva nu så hoppar vi tillbaka till den grekiska. Så kan jag skriva pi. Och där ändrades det till stor bokstav, då får jag ångra med ctrl z så kanske jag vill skriva 22 sköldedelar i vanlig stil Så det där är enkelt hur man använder Word för att skriva matematisk text och det här kan vara antingen i instruktioner som man förbereder men det kan ju också vara direkt streamat och då kanske man vill, det kan till och med vara i klassrummet jag brukar göra sådana här i klassrummet men då vill man ju att det här ska gå lite snabbare och smidigare. Och då får vi kika på den andra delen i den här serien.